lite för långsam i sitt språng, denna stora Abervale van ett Dingeshof. Mark Outsager Sterhofs Tamino, 12-årig holländsk valack efter nummer Uno Farmer. Tror han får svårt att rida så där fort. Brukar hålla lite mera marginal i svängar och inte riktigt samma tempo. 39-69 tid att slå alltså just nu. Börjar tufft. Det gäller att hitta lägena där man kan galoppera fram ur svängen och inte behöver bromsa. Ja. Lite efter där. Men där är snabbt. Där är riktigt snabbt. Här gäller det att vara snabb också. Får ett bra läge där. 39-69 ska han slå. Gör han det? Hur långt det måste det mål? Ja, 56. Han går in på 1300-delar. Och det var det slutet där, för att han var lite efter fram till den vattenmatsoxen efter kombinationen. Men han hade en fantastiskt bra ridning efter den till de här sista hindren. Och det går fortare och fortare och fortare hela tiden. Var ska detta sluta? Ja, vi har ju Rodri Bost sist. Behöver inte säga så mycket mer än det. 39-56 alltså. Marka Utsager upp i ledning. Att stämma med i rytmen och korta vägar utan att behöva hålla tillbaks någonting. Då är det dags för nationalsång. Masters 3 dagar här. Fina tävlingar. Vi har sett lite udda saker, lite avramlingar.